Riksrevisionen har granskat statsbidraget till studieförbunden och vi har nu tagit emot deras rapport. Den riktar relativt allvarlig kritik mot hela systemet och det ser vi förstås i vårt tur väldigt allvarligt på. 2021 så antog vi ett 18-punktsprogram, ett åtgärdsprogram för att komma till rätta med felaktigheter i rapporteringen och användningen av statsbidraget hos studieförbunden. Flera av de här åtgärderna är genomförda, eller alla är egentligen genomförda, men de får effekt först nu eller kommande år. Sen arbetar vi med att se över statsbidragsmodellen hos oss, hur vi fördelar statsbidraget till studieförbunden. Och vårt mål är att hitta en ännu bättre modell som i högre utsträckning tar hänsyn till kvalitet i verksamheten och som minskar risken för att statsbidraget används fel och som styr mot de syften som staten har satt upp men också mot studieförbundens egna interna målsättningar. För att kunna genomföra Riksrevisionens alla rekommendationer så krävs det utökade resurser till Folkbildningsrådet och det krävs också ett tydligt mandat från våra medlemmar och från regeringen.